lambalar hep açık değil mi? Kapattığına göre kapatıyorlar bunlar. Bunlar kapalı ya. Ben açtım. Şeyi merak ediyorum. Acaba şu masada ısıtmalı ya. Onun da bu ikisi ısıtmalı. Onları kapatıyorlar mı acaba? Bu kapalıydı. Ya bizimkini kapatıyor da. Bununla şu kapalı mı? Bunlara bakıyorum. Yavaş mı oldu lan? Ay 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 ay. Tentere bana tırnan öyle. Yavaş ok tref. Vad ska hända? Bra, alltså tillbaka. Tänkte inte ens på den. Det kunde gå bra för det. Ja, det kunde gå. Ja, tänkte inte ens. Jag tänkte gå runt. Okej, okay, ja. Och det var fel vinkel. Ja, men det här var bra. Om jag hade hjärnan ställer inte sig ofta. Kan gå hocam. Jag vet inte, vi får se. Jo, den ska gå långt. Tack till Piff. Fokus, fokus, fokus.
tävlar i USA första gången. De har i Texas, $1 million tävling. Mm. Han gör en sån sak. Alla tre bollar nära till hörnet. Och domaren säger... Det var fel. Ja, det föll ingen poäng. Torbjörn Blonda springer från andra bordet. Tänk så här, när jag stöttar över, bollen vill snurra framåt, det är momentum. Och andra bollen är hinder för mig. Bara den kraften gör att hur mycket båge den ska göra. Resten... Säg kraften en aning. Det är lite tung kö faktiskt, det är grym bra balans på den. Det är lite fel så går det. Det är lite annorlunda balans. Det är inte vanligt. Jag lär mig, det är inget. Yalnız alışırsan çok güzel ısırır. Alışmam lazım. Buna bir ayın alman lazım. Ondan sonra tamam. Ondan sonra çakır çakır. Kendini vuruyor. Kendini vuruyor. Innan målen stannar han till S20. Okej. Från stand, not all hit. Okej. Och det var inget hinder. Snyggt, bra. Ni? Ja, den ska förkorta sig varje val. Jag vet inte om det går upp riktigt. Ja, det går där. Du har ju mer plats på den sidan, det är lika bra den går långt. Vad är piffen? Olympic piff måste det vara. Spelar du lite? Hadi bakalım, benimki gibi köşelerden, ha kırmızı. Tuşlu ya sen onunla. Tuşlu ya sen onunla. Satışlar. Ve kommer till sin värme, den stänger sig, sen öppnar igen. Jaha, okej. Okay. Tills den kommer ett grad.
Jag lägger som är... Så den är alltid på? Den är alltid på, ja. Men de stänger ändå, det är det. Ja, det är dumt. Men hela natten kanske är uppe. Ja. Jag tror toaletten och fika, den ska användas gemensamt. Okay. Det var ingen väg här. Nähä. Var det ju bank här förut eller? Det där var, nej, postens företagscenter. Jaha, för jag tänkte det med kassavalvet och... Ja, det är för posten, där det är grejer för okay. Det. Arkasına girmemesi lazım. Det är under kontroll. Det är rött. Säg när du nu, först. Ja. Det är flera saker man kan göra här. Om du jag träffar kan två. Ja, så kan jag spela. Ja. Ungefär med den vinkeln. Okej. Okay. Du ska gå. Om du kör chock eller någonting, du kan träffa med rött. Ja. Ja, jag borde gå förbi och komma tillbaka. Det är mycket variationer där. Ja, tack.
ju de här. Mm. Den där hjälper mycket. Jag frågar men räknar 20, räknar du så här eller är det bara har du ja, först från början så där, men efter ett år den sitter ju, okay. Eller du räknar inte ens för att du kommer ihåg från den micken ja, hur du stödde. Mm. En gång jag hade fixat bort i Örebro för svensk mästerskap. Så Torbjörn jag frågade, använder du sådana där systemet de lägger på YouTube och sådär? 28 stycken samtidigt säger han. Jag räknar med allihop och jämför med varandra. 28 stycken samtidigt? Alltså, om jag litar inte, jag är inte säker på henne, jag jämför med de andra liksom chip. Men så, om det blir samma resultat. Tänk, allt det här går i 30 sekunder liksom. Men många stöter, du såg Janna, ja. Innan bollen stannar han lägger ju sig. Så. Vi kör lite artistik här. Ja. Klart, titta! Ja, det skulle vara utan knack. Klart! Det var riktigt. Utan knack den skulle gå tillbaka. Men det var artistiskt. Ja. Det finns ingen chans att missa, det är för mycket vinkel, hur ser man det? Det blir så stor boll. Mm. Det är bergsäker. Nej, man bara sitter om man kan slå rätt vad man tänker, ofta det är naturligt. Om man missar, man missar. Okay. Jag bryr inte mig mycket när jag missar, många gråter för det. Gud ska komma dit och sen går det. Åh, vilken tur jag har! Snyggt. Ja. Det här gud kommer därifrån och utan knack, det är tur. Renarna har något tur. Kolla, ofta. Hur ser man? Det här är en chans. När man kommer så här och missar. Mm. Om du missar från den sidan. Det är naturligt, bollen kommer och går tillbaka va? Ja. Så den vinkeln säger till mig det är mer chans att göra för en. Mm. Ofta folk går från den att hamna på tredje bollen. Ja. Men det här är vinkeln bättre. Både möjligheten mycket bättre. Det är dubbel chans. Ja, jag kan placera den bollen i den hörnet varje liv. Och det är ingen knackrisk liksom. Eller man struntar bara, man sattar på poäng bara. Ser du? Mm. Om jag missar det för då. Ser du? Man kan göra en misstag. Automatiskt gå tillbaka. Det är dubbel chans. Varför inte gå på den? Men du måste hamna här någonstans minst. Jag vill inte att den ska komma mer rödbollen. Jag tycker bra läge igen. Ja, det är syfte. Ja, det är syftet, ja. Det är samma sak igen, att lämna rödbollen nära till vallen liksom. Mm. Det blir inte ofta
så snygg, men det hjälper mycket. Om man har tur så det blir fin läge efter. Jag hickar rött där och löser knacken samtidigt. Det fungerar inte alltid, men det är bättre i hörnet än i mitten av bordet. Sen om jag missar, jag tittade mer på hur du träffade den här bollen, alltså T-bollen, det var liksom... Ja, det var lite här någonstans, för att jag vill att om man går under och gör dragare, din boll sakta ner. Om du gör lite uppifrån, ändå du har den här drivkraften framåt. Ja. Även du träffar tjockare, den vill hicka bollen med lite fart. Och inte så mycket piff heller. Ja, det beror på. Om du ska komma härifrån, inte mycket piff. Men om du ska hamna här, du behöver mycket piff. Det beror på vad situationen kräver. Det är ändå sagt, jag tänkte, jag hickar den här på det här hörnet, den gör fem vallar. Så jag saktar min boll lite grann här, eftersom när den kommer, de träffar inte med varandra. Jag tänker på tempon på min boll också. Ser du? Om jag missar, din boll står fast i hörnet, det är en svårt stöd för dig, redan från början. Jag rör alltså. Ut den lite. Det är inte planerat, men... Nej, okay. Defensivt. Ja, nu, för mig det är bra läge, för dig det är defensivt. Ja. Men om man tänker man alla spelar för sig själv. Om guld var här någonstans, det skulle vara... Det här kan bli dagens. Vi har kameran på. Nej. Ah, kom igen, god du bor. Ser du? Nej, men det är inte sant. Det är inte sant. Jaha, det är därför vi har kameran. Okej, okay. Du klipper ner bara till de bästa stötarna. Ja, men ibland, jag lägger alla poäng, om det är inte en, två, då blir det jobbigt. Ja. Om det är två, tre och alltid seri, ja. Då jag lägger alla poäng. Mm. Annars jag bara lägger såna poäng. Okej, okay, det är bra. Gör det. Ser du? Titta. Två på varandra. Fantastiska två. Nu får du åka hem. När du spelar så bra måste du lägga av. Läget bjuder. När du är på topp.
Ska vi lyssna? Svår ställe, men... Har du haft sen? Framför rött? Ja, jag fattar. Ja, inte exakt så där, men det blev fint. Jag skulle ta val först, nu det blev samtidigt. Men det här är lite tur. Nej, det var jättebra. Jag vill komma till val och stött från bollen och sidan. Ja, jättesnäckt. Okej. Nu gör du poäng för Zeus.